Yes. Da klokka har slått ett, og da vil jeg bare få lov til å ønske velkommen til dette webinaret som handler om e-post, e-postsikkerhet og hvordan vi skal gjøre det best mulig for å unngå at informasjon og e-poster havner i fremmede hender. Før vi begynner så kan jeg ta bare veldig kort om meg selv. Mitt navn Rune Bruget. Og jeg jobber da med salg i datakvipment. Jeg har vært her i 20 år. Begynner å bli her tid. Bor på Trondby. Samboer, datter på 10 år. Og i den grad jeg har fritidsaktiviteter, så går jeg gjerne alpint om vinteren. Ellers er det motorsykkel og engasjere seg i det som datteren driver med. Så blir det noen støttespiller på hest, for å si det sånn. Det jeg tenkte vi skulle gå gjennom litt grann i dag, det er å se litt på dagens situasjon. Hva det som rører seg der ute? Hvordan tenker angriperne? Hva det vi må tenke på? Vi skal bruke litt grann tid på det. Og så kommer jeg til å gå videre da på dette som vi jobber mye med om dagen, og det er å levere e-postsikkerhet som en tjeneste. Og det da denne IntelliSec-tjenesten som vi snakker om da. Så jeg bruker også litt tid på det. Her tidligere i uken så kom det ut en artikkel i Finansavisen om akkurat dette med angrep og hvordan dette blir bedre og bedre. Det har kanskje dere også opplevd at vi har sett en endring fra e-poster som lett å avsløre, enten det linker eller innhold, til at det blir mer dedikert en til en, hvor de ber om informasjon. Og nå ser man også at man bruker kunstig intelligens og automatisering for å gjøre dette enda bedre. Det betyr også at utviklingen kommer til å gå enda raskere, og dette er noe vi må ta hensyn til og ta innover oss når vi snakker om elektronisk kommunikasjon. Så med på laget for å underbygge dette her litt, så har vi med oss Martin fra Proofpoint, som vil starte dette med hvordan de ser for seg å løse dette her. Så kommer jeg tilbake igjen etterpå hvordan vi praktisk gjennomfører det. Så Martin, da setter jeg bare over til deg. Stort tack Rune. Jättekul att vara här och som ni hör så är jag ifrån Sverige. Jag är partneransvarig på Proofpoint. Bor i Stockholm, är gift och har precis fått mitt första barn, Noah, som är på 5 månader. Gillar att resa väldigt mycket. Jag har min käraste ifrån Brasilien faktiskt, så plockat upp lite portugisiska bland annat. Men jobbat inom säkerhet de senaste 15 åren. Så det jag tänkte börja med faktiskt, det är att förklara lite grann just hur en e-postattack fungerar. Och som Rune var inne på så är det ju väldigt viktigt med den. Att säkra upp e-posten är ju väldigt viktigt med tanke på, först och främst så är e-posten det är troligtvis det främsta kommunikationsmedlet som vi har. Men också just att e-posten faktiskt fyller 50 år nästa år. Att första mejlet skickades 1971. Men det är fortfarande den största attackvektorn som vi har. Även fast mejlen har funnits i över 50 år. Så att så som en attack fungerar, det är att om jag skriver ihop ett trevligt mejl så skickar jag det till Rune. Och i det mejlet så har jag då även en länk. Som står till exempel My URL. Klicka här, Rune, är du snäll. Och så klickar du Rune på den länken. För att jag och Rune, vi skickar mejl nästan dagligen till varandra. Så att det här kommer ju från mig. Så att det här är ingenting farligt. Men den här länken, den går bara till en tom hemsida. Det finns ingenting på den här överhuvudtaget. Och vilken e-postsäkerhetsleverantör i världen hade högst troligtvis just levererat det här mejlet, för att det finns ingenting som är farligt i det här mejlet.
Det kommer ifrån en trovärdig källa. Rent historiskt så har jag och Rune haft kontakt väldigt mycket tidigare, så att det är ingenting nytt där. Den här länken, ja, det är en vanlig länk och den går till en hemsida där det inte finns någonting skadligt överhuvudtaget. Så att det här mejlet, det kommer att levereras till Rune. Och Rune har nu det här mejlet i sin inkorg. Men Rune kommer inte kanske klicka på det här mejlet direkt, eller om man gör det och ser att det bara är en tom hemsida, så är det väl ingenting specifikt med det. Men om, säg om en halvtimme eller om 6 veckor, ibland till och med upp till 6 månader, så laddar jag upp malware på den här hemsidan. Så att nu är ju inte den här hemsidan så okej längre, utan nu har du ju faktiskt skadlig kod här. Och skulle Rune nu klicka på den här länken igen, ja, men då kommer vi då exekvera den här skadliga koden hos Runes klient, som kanske då sen sprider sig. Och det kan också vara just att Rune har vidarebefordrat det här mejlet till kanske 20% av organisationen. Så nu sitter fler än Rune med det här mejlet och kanske klickar på den här länken senare. Och det är just exakt det här scenariot så som bad guys verkligen utnyttjar idag. För att de skickar ett mejl, det levereras och nu finns då den här risken i inkorgen, om man säger. Och många e-postsäkerhetsleverantörer, just att de tittar bara på länken en enda gång. Så att om du klickar på länken en andra gång, en tredje gång eller kanske till och med en femte eller sjätte gång, så kommer de inte göra en typ av sandbox-analys eller överhuvudtaget titta på det, utan ryktet på den här länken är ju grönt. Och det är faktiskt så här just de skurkar ta sig igenom många säkerhetsskydd idag. Men det här är någonting som vi som säkerhetsleverantör Proofpoint just kan lösa, just det här specifika exemplet. Andra exempel, när vi pratar just om e-postsäkerhet, att det kanske inte just är att vi ska gå in och blockera massa saker just för användare, utan det vi ska göra först och främst, det är att vi ska hjälpa användare att göra rätt. Och det kan just vara att vi ska hjälpa användare att klicka inte på länkar just de är skadliga, genom just att sätta upp tekniska säkerhetsfunktionaliteter runt omkring det. Men vad ni tittar på här just i informationen, det är just att den här informationen kommer ifrån den svenska datainspektionen, och det är de just som du anmäler GDPR-incidenter till. Så att alla GDPR-incidenter som skedde i Sverige förra året under 2019, så var en klar majoritet kommer faktiskt ifrån den mänskliga faktorn. Att det är mänskliga faktorn som gör just att incidenter inträffar, specifikt just i det här fallet runt GDPR. Och av alla de här incidenterna som skedde, var informationen överhuvudtaget krypterad? Och 71% så var den absolut inte det. Och jag vet inte om ni som lyssnar in på det här webbinariet, om ni kan gå till er själva och bara tänka just incidenterna som sker i er organisation. Är det kanske mänskliga faktorn som startar incidenterna? Började den via mejlen? Och tror ni att den här informationen var krypterad? Om den här informationen från Datainspektionen i Sverige stämmer överens på er också. Så hur kan vi då hjälpa användarna att göra rätt? Jo, en del är ju till exempel Data Loss Prevention, eller DLP, som är fint förkortas. Och automatiskt som vi gör är att vi kommer titta på vad är det som det här mejlet innehåller. Och ett exempel just på den mänskliga faktorn kan ställa till det är just att man mejlar informationen fel till fel användare. Och det är vanligt just till de som har vanliga namn naturligtvis, eller personer som man normalt sett skickar mycket mejl till och helt plötsligt skickar till någonting annat. Så det vi kan göra då är att vi kan till exempel titta just på filstorlek. Alltså om vi skickar mejl med en fil kanske på 10 megabit eller någonting sånt till någon. Ska den här typen av mail verkligen få gå utanför organisationen? Vi kan titta specifikt just på personnummer, vilket kan vara norska personnummer. Har man ett mail som går iväg med ett personnummer, så kanske det är helt okej. Okay, för det kanske troligtvis är ens eget personnummer som man sitter och mailar till en myndighet eller så. Men om det finns kanske mer än 5 eller mer än 10 stycken personnummer, då kanske vi automatiskt ska göra någonting med det här mejlet. Eller just titta på specifika nyckelord som kanske är viktigt eller hemligt eller vad det nu kan vara som är unikt just för er organisation. Alltså då kan vi sätta upp regler att automatiskt titta just på de här mejlen och därefter göra någonting utav det. Exakt samma sak fungerar just när det kommer till kryptering utav mejlen. Att automatiskt titta på att har vi en specifik filstorlek i det här mejlet, då kanske vi automatiskt ska kryptera alla de mejlen.
finns det specifika nyckelord i de här mejlen, så kanske vi just specifikt ska titta på om vi ska kryptera de här mejlen eller inte. Och det står ganska tydligt just i GDPR exempelvis just att kommunikation ska krypteras där det finns viss typ av information. Och det är ganska enkelt att göra just helt automatiskt utan någon större handpåläggning ifrån användarna. Självklart kan man göra det manuellt också om man så skulle vilja. Så att det är väldigt viktigt att vi ska hjälpa användarna att göra rätt. Och just ha de typen av automatiska funktioner med den. Och man ska också komma ihåg just att det tar er väldigt lång tid att bygga upp era varumärken och att bygga upp förtroende gentemot kunder och andra partners. Men det tar väldigt kort tid att sabotera det egentligen helt och hållet. Även om det kommer ifrån antagonistiska angrepp eller just om det kommer av mänskliga faktorn. Och det här är ett sätt just att vi kan hjälpa personer att göra rätt. Det sista delen just jag tänkte nämna är just att ibland så händer det naturligtvis att plattformar som Office 365 slutar fungera. Även om det är i korta sektioner. Så just där och då kan tajmingen vara extremt dålig. Eller just att det sker under längre tidpunkter. Och det har hänt. Det här är publik information som ni bara googlar runt lite grann. Finns även vissa hashtags på Twitter man kan följa när Outlook är uppe och när Outlook ligger nere. När det ser så här väldigt rött ut kan det vara ganska problematiskt med tanke på att de flesta datacenter hos Microsoft sitter just på Irland. Vilket även just påverkar oss här uppe i Norden, även i Norge och i Sverige och i Finland. Finns även hemsidan kan se just specifikt när de här incidenterna sker och hur länge de varar. Men när det här just sker så kan det här bli ett väldigt stort störningsmoment just för organisationen. Och vad ska man just göra då när mejlen ligger nere? Det här kan vara allt ifrån just att ta emot och kunna skicka mejl till just olika supportkanaler. Och här har vi då olika sätt just att även om Office 365 ligger nere så kan du även just komma åt vissa typer av mejl eller kalendrar eller just kunna skicka och ta emot helt och hållet beroende just på olika inställningar. Så att det här ska man absolut inte underskatta. Naturligtvis som i allting annat är det viktigt att tjänsterna finns tillgängliga, speciellt idag och i den här tidpunkten som vi lever i dagens samhälle. Så att business continuity, som det så fint heter på engelska, är naturligtvis viktigt att det fortfarande finns till. Så jag tänkte stoppa där, Rune, med de här exemplen på varför just e-postsäkerhet är viktigt och hur vi kan hjälpa till där och lämna över till dig som kan berätta lite mer just om IntelliSec-tjänsten. Det gör jag väldigt gärna, vet du. För det som vi ser då, en del av dere som är deltagare här idag har mest sannsynlig en annan e-postsäkerhetslösning idag som dere håndterer selv. Det vi ser oftere, det er at det er mer enn nok å gjøre i en sikkerhetsavdeling, hvis man har det. Og at man gjerne ønsker å ha mer fokus på andre ting enn å håndtere e-post. Med en del sånne tilbakemeldinger så bestemte vi oss da for å lage e-postsikkerhet som en tjeneste. Og jeg tenkte jeg skulle gå litt igjennom det nå, og jeg tenker at dere kommer til å kjenne dere igjen i en god del av det jeg skal gå igjennom. Og det er jo i og for seg bra for dere. Da håper jeg at vi har forstått i hvert fall noen av de utfordringene vi har opplevd der ute. Hvis dere har noen spørsmål underveis her, så skal dere finne en knapp som heter Q&A. Den har jeg og et par andre tilgang til, så skriv inn spørsmålene der, så skal vi besvare det enten underveis eller til slutt, litt an på hva dere spør om. Yes, e-postsikkerhet levert som en tjeneste. Der er vi. Det som er viktig med IntelliSec, det er at det er vi som håndterer da sikkerheten, med blant annet det som Martin nevnte her for noen få minutter siden. Og dette er jo da et team som er høyt sertifisert som det står her, men også i tillegg har god og lang erfaring fra sikkerhet og sikkerhetstankegang. For det vi ser, det er jo det at en del av våre kunder sliter med å ha tid nok eller kompetanse
eller kanskje ressurser, altså mennesker, for å håndtere dette her. Og har da kommet til oss om å be om litt assistanse for avlasting, for å kalle det det. Og det gjør vi her. Og det gjør at løsningen da blir jo selvfølgelig overvåket av oss. Den blir oppdatert av oss. Vi har oversikt og kontroll, og vi kan gi dere innsyn selvfølgelig i dette her. Og det er også muligheter for mange ferdige rapporter inn i dette her. Så det vi helt konkret gjør da, det er jo dette med å beskytte brukerne. Det er punkt 1. Det er selvfølgelig spam, spamfilter, det har sannsynligvis alle sammen, jeg håper i hvert fall det. Og så er det dette med ondsinnet av e-post. Som jeg var inne på, dette med automasjon, det kommer i enda større grad enn det har vært tidligere. Det blir vanskeligere å avsløre det. Vi ser jo norske virksomheter bare de to siste ukene, hvor det er mange, mange millioner kroner som har gått ut av firmaet før de finner ut at dette ikke var riktig. Så beskyttelse av e-post, kjempeviktig. Med over 90% starter jo med en e-post. Det har dere sikkert hørt mange ganger før. Skulle det være sånn at en bruker trykker på en link eller et vedlegg eller sender fra seg informasjon som han ikke skal, så får vi selvfølgelig en alarm og det opprettes en hendelse på dette her. Og akkurat det samme da, hvis du har da klienter som har et eller annet på PC-en sin installert eller som de mottar som de ikke skal ha, så vil også det bli fanget opp. Så er det det neste da? Ja, fint og flott, men hvordan kommer vi i gang med dette her? Vi hjelper selvfølgelig til her fra A til Å. Det første er jo dette med onboarding. Løsningen er ikke sånn at det er å klikke OK 3 ganger, så er vi ferdige. Det er noen endringer som gjøres, og det hjelper vi selvfølgelig til med. To eksempler, vi må endre MX-rekorden deres, og vi må også endre DNS-innstillingene. Det er rett og slett for å få e-posten gjennom løsningen, så må vi gjøre disse endringene. Når det gjelder sikkerheten, så er jo vi i tett dialog med Proofpoint, og har dialog i forbindelse med best practice, hvordan skal det gjøres, hva er statusen, og så gjør man policy og endringer i samråd med dere utifra de anbefalingene og erfaringen vi har. Og så skulle det skje noe, så vil jo vi selvfølgelig håndtere alt som er av alarmer og hendelser og varsle dere hva som har skjedd eller er i ferd med å skje og komme med anbefalinger hva som skal gjøres. Når det gjelder selve tjenesten, da, hva inneholder den? Nå skal ikke jeg gå gjennom alle her, for da ryker den halvtimen fryktelig hårdt. Men jeg skal ta noen av disse her som jeg mener er veldig bra for dere, eller som skiller seg ut fra en del konkurrerende løsninger. Mye av dette kjenner dere fra før, hvis vi begynner på venstre siden, kjenner dere fra før. Business continuity, som Martin nevnte, det er skulle e-posttjenesten deres gå ned, for eksempel Office 365, så har Proofpoint en egen e-postkasse som dere kan logge dere på, sånn at dere fortsatt vil være tilgjengelig, enten for å sende mail ut eller være tilgjengelig på innkommende. Når det gjelder URL-håndtering, så omskrives alle URL-er. VG.no vil ikke hete det lenger, eller han vil hete det, men mye lenger ut i en URL-streng. Det er for at vi skal sende den gjennom løsningen. Da vil den ha en tekst foran seg. Beskyttelse av vedlegg.
kanskje noen av dere tenker at ja, just, det har vi hørt om lenge, og det i og for seg riktig. Men det som litt spesielt, det at vi støtter ikke bare Office-pakka, for å si det sånn. Da. Vi sjekker også vedlegg på skadelig kode og linker, og det kan være PDF-er, det kan være HTML, tekstbaserte vedlegg. Så det ikke bare Word, Excel, PowerPoint og så videre. Det mange flere. Det var bare noen eksempler vi har funnet fram her. Så var jo også Martin inne på dette her med DLP, altså beskyttelse mot datatap. Og det egentlig veldig viktig når vi tenker på hva gjerne disse som vil ha informasjon ber om. Og det er overraskende hvor lett vi gir fra oss viktig informasjon som personnummer, kontonummer og så videre. Og det går akkurat på dette her. Har du da en e-post som for eksempel inneholder ordet hemmelig, viktig, for your eyes only, hadde jeg sagt, så vil vi kunne kjenne igjen det og lage en policy og si at da skal den mailen krypteres automatisk uten at brukeren trenger å gjøre noe. Og det samme gjelder jo med dette med personnummer, som Martin helt riktig sa. Har du et personnummer som du sender ut, så er det kanskje deg selv som gjør det. Kanskje banken har bedt om å få personnummeret ditt på mail. Så kan den mailen da krypteres. Og står det flere der, at det er et reiseselskap som må ha personnummeret til alle som skal ut og reise, for eksempel, så kan du blokkere mailen i sin helhet. Der er vi. Så når det gjelder denne portalen, dere som da brukere av denne IntelliSec e-post-tjenesten, eller sikkerhetstjenesten, da, dere vil få en portal. Hvis dere vil ha, så kan dere få en portal som gir dere oversikt over hva som skjer. Forhåpentligvis at det ikke har skjedd noe. Det er et grafisk grensesnitt som inneholder det aller viktigste, enten det er kritiske hendelser, om det er noe som er blokkert, og så videre. I portalen så er det også muligheten til å legge til nye brukere, nye e-postkontor kan dere gjøre her. Det kan være greit. Da er det dere som har kontrollen på det, i stedet for at vi skal ta det til at dere oppdaterer oss. Noen kunder sier at nei, vi vil ikke ha noen portal. Dere skal bare fikse dette her og gi oss beskjed hvis noe skjer. Og det er selvfølgelig også helt greit. Ikke noe problem. For å håndtere dette her, så har vi da laget et operasjonssenter som består da av et team med mennesker som sitter i et avlukket rom, konsentrert om akkurat dette her. Det er, hva skal jeg si, høyt sertifiserte personer, og det er litt skummelt å kalle folk eksperter, men jeg tror nesten jeg vil ta sjansen på å bruke det ordet. De er veldig dyktige, lang erfaring, og kan håndtere saker veldig, veldig bra. Nå står det 8-16 her, men vi har også muligheten til å etablere en vaktordning for dere, så at dere også får en enda raskere respons hvis det skulle være behov for det. Det var det jeg hadde tenkt å si om akkurat tjenesten i seg selv. I tillegg til dette med e-post, så har vi også etablert andre tjenester for å lette arbeidet for en IT-avdeling. Vi har dette med Managed Endpoint Protection. Det er altså at vi tar og sikrer endepunktene, PC, Mac for eksempel, hvor vi da kan gjøre lokal analyse, sjekke på malware, og så videre. Vi har også Managed Firewall, hvor vi da tar og sørger for at den alltid er i forhold til best practice, er oppdatert og så videre. Vi har
dette med sårbarhetsskanning, det er noe vi har fått veldig bra respons på. Også en relativt ny tjeneste, hvor vi går inn og skanner hele nettverket, og du får en rapport på hva som må patches, hva som er av sårbarheter på servere, OS, switcher, klienter og så videre. En I gangen her I stad fortalte jeg at det kommer noe nytt hele tiden, sier jeg. Vi blir omtrent aldri ferdig. Og det tror jeg ganske det tror jeg rimelig vanlig rundt forbi, at man har ikke helt kontroll på hvordan sikkerheten og patchnivå på de forskjellige tjenestene eller maskinvarene man har. Always on. I forbindelse med korona så vi jo at det var mange som måtte ha hjemmekontor, fikk ikke lov å komme på jobben. Kanskje noen av dere var borte noe av det samme, og man så at den løsningen som man hadde ikke var kraftig nok til å håndtere akkurat dette her. Alle de som plutselig skulle på hjemmekontor, løsningen var ikke laget for det. Vi har da etablert Managed Always On, som da en skyntjeneste som brukerne gis aksess til, og derifra ut på internett eller inn til lokale tjenester. Og nå siste skudd på stammen jo da e-postbeskyttelse, som jeg akkurat har toucha litt inn på, skrapet veldig, veldig i overflata på. Så det vel egentlig det vi hadde tenkt til å ta akkurat nå. Vi får se om noen av dere har kommet med noen spørsmål. Skal vi se. Vi har fått et spørsmål her. Får sluttbrukeren en beskjed på hva som stoppet av det de sender fra seg? Da tenker jeg, Martin, den kan du få svare på. Det är en bra fråga. Det kan man sätta upp olika typer av regler. Att antingen så får till exempel bara specifika personer inom organisationen notifieringar om det. Det kan vara bra beroende på just vilka typer av incidenter som det handlar om. Till exempel om det är någon insider som gör någonting väldigt dåligt, så kanske inte vore bra om den får reda på att det här har blivit stoppat. Men är det egentligen om det här kanske bryter mot någon allmän policy inom organisationen, så kan användaren få en notifiering om det. Och det är ju bra naturligtvis att man får en liten påminnelse om att så där borde du kanske inte göra. Så att det går att ställa. Ja. Bra. Det är väl egentligen det spörsmålet vi har fått inn akkurat nå. Så enten så har vi forklart alt krystallklart, Martin, eller så har vi bommet helt. Jeg håper at det ikke noen av delene. Prismatrise får vi spørsmål om her. Og pris har noe med antall brukere å gjøre. Så der foreslår jeg at vi har en dialog på akkurat den biten der. Det jeg kan si I hvert fall da, løsningen sånn som han per I dag, så dekker den opp til 1000 brukere. Feil. Den dekker 1000 e-postadresser, beklager. Og da mener vi vanlige e-postadresser. Vi teller ikke alias. Så fornavn, punktum etternavn, krøllalfa domene, en adresse, og har du fornavn krøllalfa domene, så telles ikke den flere et alias til hovedmeldingen. Så 1000 brukere per I dag det løsningen skalerer opp til. Prisen per bruker. Altså per fysisk e-postadresse. Ikke alias. Så til deg som stilte spørsmålet, vi kan gå videre på den senere. Det flere enn 1000 brukere, så har vi også løsninger fra Proofpoint som skalerer langt, langt, langt over det. Jeg vet ikke om dere egentlig har noen begrensning, Martin, på hva som maks antall e-poster dere kan håndtere? Nei, største kunden som jeg kjenner til I alle fall ligger på 1,1 millioner e-postadresser som vi hanterer.
Ja. Så att det går i, det går väldigt väldigt högt. Men ja, okay, ja. Vill man ha, SMB man vill. Precis. Så vill man ha mer information om detta och kanske se en demo eller kanske just prova hur bra skyddet från Proofpoint är, så ta jättegärna kontakt med Rune eller övriga kollegor på Data Equipment, så fixar vi det. Absolut. Och där är det ju gav mig ett stickord, vet du, för det att det att köra en POC, det är ju ofta väldigt väldigt bra och väldigt grejt att göra för man tar i bruk en ny tjänst. Då får du se vad vilken värde det har för dig. Och då sätter vi gärna en POC bak den lösningen du har idag. Så se vad som eventuellt inte blir fångat upp av dagens lösning. Det är ganska effektivt. Yes. Då har vi egentligen inte fått någon fler spørsmål, Martin. Så då kan väl jag egentligen bara uppfordra dere till att följa oss på Facebook och LinkedIn. I tillägg så har vi en blogg på intellisec.io. Hvor vi legger ut nye artikler kontinuerlig. Så om ikke du dukker opp noen flere spørsmål som vi ikke har gjort, så vil jeg bare si tusen takk for at dere har hatt anledning og tid og brukt en halvtime på oss på dette her. Og følg med på sosiale medier. Det kommer flere seminarer underveis her, så følg med. Ok. Da sier jeg bare takk for i dag, og takk for tiden. Ha det bra.